Hej! Idag ska jag göra en Harry Potter tag. Men Klara, måste man inte ha blivit taggad för att kunna göra en tag? Nej, det här är YouTube, du får göra vad fan du vill. Jag hittade en sida på internet som hade 14 frågor om Harry Potter och de tänkte jag besvara. Men först och främst tänkte jag ta mina glasögon för att de här är på nära håll och det gör ont i huvudet att kolla i kameran, så goodbye glasses. Fråga nummer 1. Favorite book. Okej, först och främst vill jag bara påpeka att du är inget riktigt Harry Potter-fan om du inte läst böckerna. Om du är en sån som inte läst böckerna är det helt okej för dig att säga jag älskar Harry Potter-filmerna. Men ingen som inte läst böckerna har någon som helst rätt att säga jag älskar Harry Potter. Punkt. Vet du hur många knutingar som går på en cykel? Vet du vem på Hogwarts som heter Brian i mellannamn? Och vet du hur de egentligen tog sig förbi djävulens snara? Nej. Just det. Favorite movie. Jag tycker att den allra sista filmen är den bästa filmen. För jag har ju läst böckerna så jag visste redan vad som skulle hända. Och jag var så taggad på att de lagt en hel film åt den sista striden så att de verkligen skulle få med alla detaljer. Och den är så snyggt gjord och alla är där och det är som en fin liten familjestund. Där den elaka och illaluktande morbrorn dör. Men det är lugnt för ingen tyckte om honom ändå. Och alla är glada. Least favorite book. Vem kom på den här frågan? Om jag måste säga någon så säger jag nog 5:an. För Harry är arg genom hela jävla boken. Och det är så tråkigt. Och man fattar inte varför förrän i slutet. Och man bara och sen så läser man den igen och tycker att den är skitbra för att man fattar. Men det är den enda boken som jag inte har tyckt var skitbra första gången jag läste den. Så den är den som är minst jättebra. Parts of the books and movies that made you cry. Jag har gråtit till en enda bok i hela mitt liv. Och det är Harry Potter och dödsrelikerna. När Fred dog fick jag världens jävligaste klump i magen och när jag en stund senare skulle bläddra sida och insåg att detta var den allra sista Harry Potter-sidan någonsin fick jag kanske lite separationsångest och bölade. Och så läste jag sista sidan och så bölade jag. Och sen skulle jag sova och då bölade jag. Stabilt. När det gäller filmerna hade jag innan jag såg den sista bara gråtit till en enda film i mitt liv. Madagaskar 2. När babylejonet blir kidnappat och ropar efter sin mamma med babyröst. Mamma. Sen i sista Harry Potter-filmen började Niagarafallen rinna ur mina ögon i den scenen där dödsätarna är på väg att inta Hogwarts och Statues av Alexander Desplat börjar spela samtidigt som McGonagall väcker stenstatyerna till liv och säger typ "Oh, I've always wanted to use that spell." Och jag dog. If you could hook up with any HP character, who would it be? Dean Thomas, tror jag. Eller Hermione, för hon är snygg. Vilket är lite jobbigt med tanke på antalet gånger per video jag får höra att jag är lik henne. Jag kan inte se det själv, men man börjar ju undra, vad är detta? Är det undermedveten narcissism på sin kungatron? Favorite character? Fred Weasley och Luna Lovegood. Fred för att han dels är en Weasley-tvilling och dels den bästa Weasley-tvillingen. Och Luna för att hon är en social misfit, hon älskar konspirationsteorier och hon är blond. Vilket är 3 egenskaper som jag lite för ofta kan känna igen mig i. What would your Patronus be? A little kitty! If you could have the Resurrection Stone, Invisibility Cloak or the Elder Wand, which one would you choose? Osynlighetsmanteln. För jag har redan the Elder Wand. Fuck the system! What house would you be in? Ravenclaw. If you could meet any member of the cast, who would it be? Jag hade velat träffa Daniel, Rupert och Emma när de var typ såhär 12 år och precis hade börjat göra filmerna. Och så hade jag varit asschysst mot dem och de hade varit asschyssta mot mig, så hade vi blivit bästa kompisar. Och så hade vi typ vuxit upp tillsammans och så hade jag fått se dem göra alla filmer och så hade det kanske botat min barndomssorg över att aldrig ha fått en roll i Harry Potter. Have you played any of the video games? 9. If you were on the Quidditch team, which position would you play? Alltså det är tur att det står if med stora bokstäver. If you had been on the team, för jag hade inte varit on the team.
Jag är höjdrädd, jag är bollrädd, jag är Slytherin-rädd och jag har aldrig varit en lagsportsmänniska. Jag hade sugit på Quidditch. Men if I had been on the team, så hade jag velat vara slagman. Du behöver inte bry dig ett dugg om matchen, utan du bara åker omkring där med ett stort jävla baseballträ och tjongar iväg livsfarliga klot på dina motståndare. Were you happy with the ending? Jag tyckte att Voldemort dog för lätt. Han bara coola vippen, kasta in handduken, kick the bucket, och Fred dog. Så nej. How much does Harry Potter mean to you? Alltså det känns så töntigt att vara som typ alla i Idol och bara det här betyder allt för mig. Men med tanke på min nivå av nördighet och det faktum att jag vuxit upp och levt med Harry Potter i 12 av mina 20 levnadsår. Om jag säger att jag sörjde som om någon dött dagen efter att jag läste ut sista boken, så tror jag väl ungefär att ni kanske fattar. Det var alla frågor. Tyckte ni om den här videon? Ge den en tummen upp. Följer ni mig inte redan? Prenumerera! Tyckte ni något speciellt? Skriv en kommentar. Så kan vi kommunicera med varandra! Preach it, YouTube! Vi ses igen nästa vecka, så tills dess får ni simma lugnt, sova gott, äta bra och akta er för Voldemort, för han kan vara lite klurig ibland. Hej då!